Sedan 1100-talet och vår dopfunt är från 1200-talet. Vi ska fira en musikgudstjänst här som vi har kallat för Längtan till sommar. Sång och musik är ett omistligt inslag i varje kristen församling. Och så har det varit från allra första början. Jag ska läsa ett bibelord ifrån Kolosserbrevet. Låt Kristi ord bo hos er i hela sin rikedom och med all sin vishet. Lär och vägled varandra med psalmer, hymner och andlig sång.
i kraft av nåden och sjung Guds lov i era hjärtan. Låt allt vad ni gör i ord och handling ske i Herrens Jesu namn och tacka Gud, Fadern, genom honom. Sommarsol av Atle Burman. Kom, sköna höga sommarsol, och lär min själ att leka. Kom, milda, mjuka sunnanvind, och lär min hand att smeka. Lär mig bli som barn idag. Locka fram det sommarjag som vintern vill förneka. Kom blåklint, hägg och skogsviol och visa hur man drömmer. Kom gräs och vide, björk och lind. Berätta hur man glömmer. Glömmer allt som mörkret kan. Drömmer så att den blir sann, den ljusa dröm man gömmer. Kom lärka trast och mes och fink. Beskriv hur glädjen låter
som sommarregn och visa mig att lyckan också gråter. Hjärtats språk har ingen gräns nu när någon så nära känns som ger en livet åter. Kom andens vind från himlen till varje dag som randas. Kom, låt gudomligt syre nu med blomsterdoften blandas. Tacksamhet för varje dag. Lovsång varje andetag. Så vill jag sommar andas. Själen vaknar ur vinterns dvala. Solen värmer och karmar sunt. Finkar trastar och ladus vala. Lov sjunger vårens ankomst i lund. Ölan spirar ur jordens värma. Marken täckes av sippor snö. Luften doftar och stånar härma på Sveriges allra vackraste ö. Öland firar i ljusa kvällar allvar lugnt under himlens runt. Växtkraft skjuder på kalksten. Gud, vi är inför dig och ber för oss själva och det som är vårt liv med allt vad det rymmer. Vi ber för dem som står oss nära i glädje och kärlek, men också för de relationer som gör oss trötta och tomma. Vi ser vår värld, det som är helt och det som är trasigt. Och vi ber om din hjälp att se din närvaro överallt. Foga våra delar till din helhet. Möt oss innanför orden nära våra hjärtslag. Amen. Herren välsigne.